Jag kan ju fråga du som kom sent. Jag kan fråga dig, vad heter du? Jag heter Jesper. Jesper heter du. Ja. Jag frågade igen, vad heter du? Det är kanske lätt tjatigt det där. Men när jag var liten brukar mamma ofta säga, fråga hellre en gång för mycket. Jag tyckte det var ett jättekonstigt uttryck. Jag ska alltså veta hur många frågor som är lagom. Och sen ställa en till. Mamma sa, men så menar jag inte. Hur menar du då? Sluta nu. Hur menar du då? Jag fortsatte så där tills mamma skrek, håll käft. Där kände jag att det var lagom. Så jag frågade en gång till.